Hej allihop och varmt välkommen till dagens sändning här hos oss på Studieförbundet Vuxenskolan Västmanland. Idag har vi äran att träffa Daniel Opio. Välkommen. Tack så mycket. Du kommer ju berätta för oss om nätverk, konsten att nätverka. Yes, det stämmer. Och om hur vi kan faktiskt sluta ödsla tid på människor som inte leder någon vart. Och jag tänkte ju fråga massor om dig innan, men det behöver jag ju inte göra för det kommer ju du berätta i din föreläsning här för oss. Stämmer bra. Så välkommen. Tack så mycket. Tack. Yes, så jag heter alltså Daniel Opio och idag så kommer vi prata lite om presentationsteknik och konsten att nätverka. Och vad gäller presentationsteknik så handlar det om att bli mer bekväm i situationer där du behöver presentera. Och det kan vara till exempel en arbetsintervju, en löneförhandling, en säljsituation eller en situation där du behöver presentera. Och vad gäller att nätverka så kan vi prata lite om hur man i text och i person kan presentera sig själv och budskapet man vill föra fram på bästa sätt för att öka sina möjligheter. Och så kan vi byta slide. Och jag kommer alldeles strax att berätta lite mer om mig själv. Men först så tänker jag att vi kollar på vad vi kommer prata om idag. Vi kommer inleda med att prata lite om presentationer. Varför det kan vara bra att kunna presentera bra och också vilka typer av presentationer som finns. Efter det så kommer vi prata lite om struktur och hur man kan strukturera upp sina presentationer på bästa möjliga sätt. Därefter så går vi in lite på storytelling och kollar på hur viktig storytelling faktiskt är i presentationer. Och efter det pratar vi om tonalitet och kroppsspråk. Och när vi är klara med allt det här, då kan vi prata lite om konsten att nätverka. Så kan vi byta slide. Så, vem är då Daniel? Fram till ungefär 2 år sedan så jobbade jag inom skolan. Och i och med att jag inte hade någon klar utbildning så blev det att jag hoppade mycket från skola till skola, från vikariat till vikariat. Men en dag när jag sitter med några åttor så får jag mig en rejäl tankeställare. En av åttorna, Rebecca, hon kollar på mig och sen säger hon: Daniel, du börjar bli lite äldre. Tycker du inte att det är dags för dig att fixa ett riktigt jobb? Och de orden, de fastnade. Och under ungefär samma period så svänger jag förbi biblioteket. Och där hittar jag en bok om kommunikation. Och den här boken inspirerar mig till att söka min utbildning. Och sen ungefär 2 eller 3 månader tillbaka så har jag jobbat inom kommunikation. Och förutom det så brukar jag också hålla i kortare kurser inom presentationsteknik och konsten att nätverka. Och det är det som vi kommer att prata om idag. Vi kan byta slide. Så, låt oss gå in och prata lite om presentation. Vi kan byta slide. Så vad är en presentation? En presentation består av 3 stycken saker. 1. Det måste finnas en presentatör. Någon som presenterar någonting. 2. Det måste finnas åhörare. Alltså personer som lyssnar på presentationen. Och 3. saken. Det måste finnas en dialog mellan presentatören och åhörarna. Och många tror att när man presenterar så handlar det bara om att stå framför en publik och sen presentera. Men för att det ska vara en riktigt bra presentation så krävs det också en dialog. Att om man är på plats fysiskt så måste det finnas frågor och svar och en interaktion mellan presentatören och åhörarna. Det kan vi ta. Och då kommer vi över till nästa fråga. Varför det är bra att presentera? På 50-talet så läser en ung man en annons i en tidning. Och den här annonsen handlar om presentationsteknik. Och när den här unga mannen läser den här annonsen så inser han att han står inför ett val. Antingen så kan han ta den här kursen och så kan den här kursen hjälpa honom väldigt mycket, 50 eller 60 år framåt i ens yrke. Eller så kan han välja att inte ta kursen. Och sen kan faktumet att han inte är duktig på att presentera vara en käpp i hjulet för honom 50 eller 60 år framåt. Och den här unge mannen, han tar kursen och fram tills idag, ungefär 60 år framåt, så säger han att den här kursen var bland det bästa han har gjort i hela sitt liv. Och mannen som jag pratar om är en person som heter Warren Buffett. Och det är en av världens bästa investerare och en av världens mest förmögna män. Och även fast han tillhör ett yrke som är väldigt, där det krävs ett väldigt starkt intellekt,
så säger att, att hans förmåga att kunna presentera är det som har hjälpt honom bland det mesta i hans yrke. Och man brukar också säga att ju högre upp man kommer i sitt yrke, desto viktigare blir förmågan att kunna socialisera och förmågan att kunna uttrycka sig bra. Så presentation är väldigt, väldigt viktigt, oavsett vilket yrke man nu tillhör. Nästa. Och vad är då syftet med en presentation? Varje presentation måste uppfylla 3 stycken syften. 1. Presentatören måste ge sin publik något typ av värde. Och vad det är för värde, det skiljer sig beroende på vad det är för presentation. Vi kommer strax prata om de olika typerna av presentationer. Men om det till exempel är en underhållande presentation, då gäller det för presentatören att underhålla sin publik. Och då är värdet där underhållning. Och andra saken är att man måste engagera sina åhörare. Det vill säga att man ser till att de är med och lyssnar, kanske ställer lite frågor och skapar den här interaktionen mellan presentatören och åhörarna. Och tredje saken är att man generellt vill uppmana sina åhörare till någonting. Kanske köpa en viss produkt, att rösta på ett visst politiskt parti eller göra någonting efter presentationen. Vi kan vita. Så vad finns det då för olika typer av presentationer? Det finns presentationen som informerar. Det finns presentationen som övertygar, inspirerar och underhåller. Så vad är då skillnaden? En presentation som informerar, det är till exempel en lärare som står inför sin klass och berättar om matematik, biologi, presentationsteknik eller någonting annat. Och där är syftet att förmedla kunskap. Andra typen, den övertygande presentationen, det handlar om att övertyga publiken att exempelvis rösta på ett visst parti eller att köpa en viss produkt. Och där är det väldigt viktigt att man kan argumentera för sin sak. Tredje typen är den inspirerande presentationen. Och där kanske en talare ställer sig på en scen och inspirerar sin publik att tro mer på sig själva eller något liknande. Och sista typen, det underhållande. Det är till exempel en ståuppkomiker som ställer sig på en scen, drar lite skämt och underhåller sin publik. Vi kan byta. Yes. Och nu över till en väldigt viktig fråga. Hur blir man mindre nervös? Det finns många tips, men 3 stycken rätt så konkreta tips, det är dessa 3. Inför en presentation så kan man göra 2 stycken saker. Och under själva presentationen kan man göra en 3. Och 2 saker man kan göra innan en presentation, det är 1. Att man tänker på sin andning. Att man kanske går in på YouTube, kollar något klipp och försöker varva ner och andas rätt. För det kommer hjälpa en väldigt mycket när man väl ska presentera. Och andra saken, det är faktiskt att man tar en iskall dusch. För er som kanske har tagit lumpen så vet ni att när man hoppar i ett isvak och kroppen träffas av väldigt kallt vatten så drabbas kroppen av panik. Och man blir väldigt stressad i en sån situation. Men om man till exempel hemma kan ställa sig under en iskall dusch och träna på det här dagligen så kommer man vänja kroppen med att ta det lugnt när kroppen hamnar i en stressfull situation. Så gör man det här dagligen inför en presentation så kommer det vara så mycket lättare under själva presentationen. Så när man kanske blir lite nervös så kommer det inte visas lika mycket. Och 3 saken är att när man står och ska föreläsa så generellt så brukar det vara att kanske 2 till de första minuterna brukar vara lite jobbiga. Men det man kan göra är att man presenterar sig själv och vad man ska prata om. Och sen ställer man publiken några frågor. Och vänder blicken mot publiken istället mot sig själv. Eller istället mot till sig själv. Och det kan också få stressnivåerna att åka ner rejält. Så där hade du 3 stycken tips på vad du kan göra för att bli mindre nervös. Nästa. Yes. Och hur kan man bli en bättre presentatör? När det kommer till kommunikation så kan man säga att det finns 3 nivåer som påverkar kommunikationen. Vem, hur och vad. Och vemmet, det är det viktigaste.
huret, det näst viktigaste, och vadet, det minst viktiga. Så vad handlar de här tre nivåerna då om? Vemmet, det består av fem stycken saker. Och första saken är status. Så en person som har väldigt hög status, han kommer troligtvis ha väldigt lätt att förmedla ett budskap till en publik. Som till exempel om vi tar Zlatan Ibrahimovic. Om han ställer sig och ska tala så kommer väldigt många troligtvis att sitta och lyssna och ta in hans budskap. För hans vem och hans status är väldigt högt. Och sen finns det också status som är allmän, som personer som Zlatan och Carola till exempel har. Det är personer som väldigt många ser upp till och vet vilka de är. Och sen finns det lite mer specifik status, som till exempel en fotbollscoach. Inom fotbollscirklar är han kanske ett välkänt namn och många ser upp till honom. Men utanför fotbollen så vet inte folk vem man är. Men har man hög status så blir det lättare för folk att ta till sig av ens budskap. Och nästa punkt är auktoritet. Alltså att man är expert på sin sak och det bidrar också till ett väl starkt vem. Nästa grej, social proof, som handlar om att andra personer har gett dig tummen upp. Som folk, om andra har pratat gott om dig och rekommenderar dig, så blir det lättare för andra att ta till sig av ditt budskap. Och om du tillhör en viss grupp, säg till exempel att du är moderat. Och så ska du prata inför en grupp där det finns väldigt många moderater. Då kan det vara en fördel att kanske förmedla och säga att man är moderat. För då blir det lättare att få med sig publiken. Så oavsett om du är moderat, basketspelare, DJ, om det är en sån publik du ska föreläsa för, så kan det vara bra att nämna det. Och nästa sak är huret. Och huret handlar om hur du förmedlar ditt budskap. Och där har vi tonalitet, kroppsspråk, humor, storytelling, metaforer och något som kallas för strålkastareffekten. Och vad gäller strålkastareffekten så handlar det om att du som presentatör får din publik att känna sig hörd. Så om de känner att du ser dem och tar till dig av vad de säger, så kommer det vara lättare för dem att ta emot ditt budskap. Och sista saken, det är vadet. Vad som faktiskt förmedlas. Och det är det som är det minst viktiga när det kommer till kommunikation. Nästa. Yes, och nu ska vi prata lite om struktur. Nästa. Och vi sa ju att det finns olika tillfällen där det kan vara bra att kunna presentera. Det kan till exempel vara en arbetsintervju, en säljsituation eller en presentation. Och vad gäller arbetsintervjun, där är det väldigt viktigt att man innan den kollar upp lite vanliga frågor. Så att man vet vad man ska, eller vilka frågor man kan bli ställd. Och säljsituationen, där kan det vara väldigt bra att dels prata om vad man kan uppnå om man tar en, om man köper ens produkt eller tar en service eller vad det kan vara. Och också att man faktiskt säger vad konsekvenserna är om man inte köper den här produkten eller tar den här servicen. Men vi kommer prata lite mer om de här sakerna lite längre fram när vi kommer till att nätverka. Och sista situationen, det är när man faktiskt presenterar på lite mer traditionellt sätt. Storytelling. Yes, och nästa punkt då, storytelling. Nästa slide. Så varför storytelling? Man brukar säga att hjärnan tar emot information via två stycken system. System 1 och system 2. Och system 1, det är lite mer lättsmält information. Det kan vara musik, filmer, berättelser. Saker som vi med lätthet tar in. Och system 2, det är saker som kräver en del koncentration. Till exempel knepiga mattetal, fysik, biologi, politik. Saker som är lite svårare att ta in. Och när det kommer till att förmedla ett budskap och kanske vilja påverka en publik att köpa en produkt eller att ta till sig av ens budskap,
då är det så mycket lättare om man går via system 1. Så, och som vi sa, så är storytelling en typ av, det är en väg där på inom system 1. Så vill man påverka en publik och få dem att kanske köpa en produkt eller rösta på ens parti eller något liknande, då är det mycket lättare om man använder sig av storytelling. Nästa. Och när det kommer till storytelling så finns det 4 stycken delar som alltid måste finnas med. Du måste ha en karaktär. Och karaktären måste försöka uppnå någonting, alltså ett mål. Det måste finnas en konflikt och en lösning. Och det viktigaste inom det här, det är konflikten. Och kan du ta fram en bra konflikt som är intressant, så kommer det bli en bra story. Nästa. Och vad gäller att hur man ska strukturera upp en story, så kan man göra det på det här viset. Man kan komma med en krok, det vill säga någonting som fångar upp åhörarnas intresse. Sen beskriver man situationen, var den här saken eller storyn utspelar sig. Sen går man in på handlingen och avslutningsvis så kommer man med någon liten lärdom. Nästa. Och jag tänkte faktiskt att jag kan läsa upp en liten story här, så får ni se hur det kan låta. Yes, jag kommer läsa upp en liten kärlekshistoria här på ungefär 1 minut som jag tänkte köra nu. Yes. Har du någonsin varit intresserad av någon på din arbetsplats? Vad gör man egentligen? Borde man uttrycka ett intresse eller inte? Det hände faktiskt mig en gång. Jag jobbade på en skola och en dag ser jag ett nytt ansikte i skolan. Jag fattar direkt tycke för henne och det känns som att mitt intresse är besvarat. Men våra möten i korridorerna blir få och det blir aldrig några samtal. En dag efter skolan så går jag med min kollega Elin till bussen. Precis vid busshållplatsen så kommer Elin på att hon glömt sina nycklar. Så hon vänder om. Väl tillbaka på busshållplatsen så ser jag. Hon jag fattar tycke för. Vi börjar prata alla 3 och det kommer fram att hon är praktikant på vår skola. Och idag är hennes näst sista dag. Vi har en jättetrevlig konversation och strax innan Elins och mitt stopp så börjar jag rabbla på som bara den. I hopp om att Elin ska glömma vår station så att vi kan åka med tjejen till slutstationen. Men, oj Daniel, nu ska vi av. När vi stigit av så möter min blick tjejens. Och den blicken, jag visste bara att det fanns ett intresse. Jag skäller ut Elin och frågar Elin varför vi var tvungna att hoppa av. Märkte hon inte att det uppstod värsta kontakten mellan tjejen och mig? Elin håller med och nu fnular vi på vad vi ska göra. Problemet är att Elin och jag gick på höstlov och dagen efter skulle ju vara tjejens sista dag. What to do, what to do. Vi kommer överens om att Elin ska ringa till skolan dagen efter, kolla om hon är singel och om hon är det, kolla intresset. Dagen efter vaknar jag upp till ett sms. Hon heter Malin. Och här har du hennes nummer. Några dagar efter går vi på vår första dejt och gissar vilken som fick barn 27 mars i år. Så, sköter man det snyggt så kan att uttrycka ett intresse för en kollega vara bland det bästa man kan göra. Det kommer i alla fall min dotter att tycka i framtiden. Så här hade vi ett exempel på en story med en konflikt. Jag får ett intresse för en tjej som jobbar på min skola. Men 1, jag har lite svårt att få kontakt med henne. Och 2, sen får jag reda på att de kommer sluta. Så den här konflikten bygger upp tills det kommer en lösning. Och det är faktiskt sann den här historien, bara att det är 2 detaljer som inte stämmer. Och nummer 1, det var att det blev inte jättemånga dejter efter den första. Och nummer 2, det blev inget barn heller. Så. Ja. Men där fick ni ett exempel på en story i alla fall. Yes, och då kan vi gå vidare med tonalitet. Klicka vidare.
Så, varför är det viktigt med tonalitet? Våra hjärnor, de är rätt så lata av sig. Och när våra hjärnor ser ett mönster i någonting så är det väldigt lätt för dem att sluta ge tid och energi till den här saken. Så om en person pratar på ett väldigt monotont sätt så slutar hjärnan att lyssna. Eller det kommer kräva betydligt mer koncentration. Så hjärnan tycker inte om att lyssna på någon som pratar väldigt monotont. Så därför är det väldigt viktigt att ändra lite tonlägen och när man pratar. Nästa. Och vad finns det då för olika typer av tonlägen? Det finns de som går uppåt, det finns de som går neråt och de som är lite mer neutrala. Nästa. Och hur låter de då? Paolo, skulle du kunna fylla på med vatten? Ja. Där har du ett exempel på ett tonläge som går uppåt. Och frågor brukar oftast vara tonlägen som går uppåt. Och Annette, kan du ta bort de där sakerna? Där har du ett exempel på ett tonläge som går neråt. Och det handlar mer om när man kanske tillrättavisar en person eller kommer med en beordring. Och neutrala lägen, det är alltså ens utgångspunkt. Och jag har en kompis som jobbar som säljare. Och han har sagt att när han instruerade sina säljare i att börja leka lite med de här sakerna. Att de går upp lite med rösten ibland. Och ner ibland, och ibland neutralt, så började de sälja betydligt mer. Och mycket av det handlar om att när man skiftar så blir det svårare för personen som lyssnar på en att hitta det här mönstret. Och då blir det lättare att behålla den personens koncentration. Nästa. Och tre saker man kan göra för att få en mer intressant röst, det är ett, att man skiftar med tonlägena upp, ner, neutralt. Två, att man använder sig av pauser. Och tre, att man betonar vissa ord. Så det är tre stycken saker man kan göra. Nästa. Yes, och då är vi strax inne på kroppsspråket. Nästa. När två personer kommer i kontakt så är det två stycken saker man läser av hos den andra personen. Och det här är ingenting som sker medvetet utan det sker omedvetet. Första saken det är att man kollar om den här personen är en fara. Och om personen är en fara, till exempel om någon argsint person kommer emot en med ett vasst föremål så kommer kroppen fyllas av stress och man kommer vilja ge sig ifrån den situationen. Och andra saken är att man läser av den andra personens status. Om personen är av högre status, lägre status eller på samma nivå. Och nu tänkte jag att vi ska prata lite kort om vad som tyder på bra kroppsspråk, det vill säga högre status, och lite mindre bra kroppsspråk, det vill säga lägre status. Nästa. Och saker som tyder på bra kroppsspråk, det är att det är sådana saker som tyder på att man är bekväm i situationen. Och det kan dels bero på att man är bekväm i själva situationen eller att man är bekväm i sig själv. Och en sak, det är till exempel ens axlar. Om axlarna lutar sig lite bakåt så tyder det på att man är bekväm i den situationen. Så till exempel, om ni kollar på mig just nu. Det här tyder på ett säkrare kroppsspråk, ett bättre kroppsspråk. Och det här, att man är lite mer ihopsjunken, det tyder på ett sämre kroppsspråk. En annan sak är att man håller ögonkontakt. Och en person som är väldigt säker i en situation kommer inte ha allt för svårt att hålla ögonkontakt. Och ögonbrynen säger också väldigt mycket om hur man känner sig i en viss situation. Och en person som är säker i situationen kommer generellt att ha lite lägre ögonbryn. Medan en person som kanske känner sig lite mer undergiven har en tendens att rynka mycket på pannan och föra upp sina ögonbryn. Nästa. Och mindre bra kroppsspråk
som jag sa, det är när man sjunker ihop. När man tar väldigt lite plats. Och till exempel om man står och presenterar, så som jag står och presenterar. Om man är lite osäker, då kommer man troligtvis att luta sig på ena benet. Eller kanske gömma sina händer. Eller röra mycket på fingrarna och ja, bete sig lite nervöst helt enkelt. Nästa. Yes, och en sak som man faktiskt kan göra som är väldigt lätt för att få bättre kroppsspråk. Det är att man ställer sig så här. Och sen har man lite mellanrum mellan ens ben. Och låter händerna falla ner så här. Och om man står så här 2 minuter så kommer kroppen att fyllas med betydligt mer testosteron. Och testosteron, det är någonting som gör dig modigare. Så om du ställer dig så där inför en presentation så kommer du troligtvis att bli lite modigare när du ska presentera. Och det kommer ju få dig att få bättre kroppsspråk. Och innan vi avslutar här så ska jag prata lite kort om konsten att nätverka också. Och hur man kan göra när man vill kontakta folk, exempelvis på nätet och på LinkedIn och så vidare. När man nätverkar så handlar det väldigt mycket om att pitcha. Och att pitcha handlar om att kunna presentera sitt budskap på bästa möjliga sätt. Och för att kunna presentera sitt budskap på bästa möjliga sätt så måste man presentera det på ett sätt som hjärnan tar emot ens budskap på. Och hjärnan består av 3 stycken delar när det kommer till pitchande. Första är reptilhjärnan. Den andra delen är den emotionella delen. Och tredje är den logiska delen. Och vad gäller reptilhjärnan så vill den att du sammanfattar ditt budskap. Och att du är så kort och koncist som möjligt. Och den emotionella delen handlar om att du kryddar till lite med känslor. Så att åhöraren eller läsaren känner någonting. Och tredje delen är den logiska hjärnan. Och där kan man presentera vad man faktiskt vill. Så om det är en produkt man ska sälja, då kommer man till det här med att ja, men köp produkten. Eller om det är ett parti man ska rösta på, och därför ska ni rösta på det partiet, eller vad det nu kan vara. Och så innan vi avslutar här nu om 3-4 minuter så tänkte jag att jag kan gå igenom lite kort hur man faktiskt kan ta kontakt via nätet. Så säg till exempel att du söker möjligheter på LinkedIn. Och du vill kontakta en person där. Då skulle man till exempel kunna skriva något i den här stilen. Hej Johanna, jag heter Daniel och utbildar inom presentationsteknik. Skulle vilja starta en kurs hos er. Kan jag mejla över några rader och förklara vad jag hade tänkt mig? Därefter kan du avgöra om det här är någonting för er skola eller inte. Och det som gör den här lilla korta texten bra, det är 1. Den är kort. 2. Det är ett klart syfte med kontakten. 3. Du har presenterat så pass lite så att personen som läser det här kan ändå få ett litet intresse och inte vilja gå miste om någonting bra. Så därför kan personen troligtvis låta dig skicka över dina rader. Och 4. Du säger också att det är helt okej om personen säger nej till det här. Och det tyder också på att du är rätt så säker i dig själv och vad du vill förmedla. Och det här är ju första kontakten. Andra kontakten, när man kanske skickar över det här mejlet med lite mer information, då kan man 1. Satsa på att kanske berätta om vem du är och hur det kommer sig att du jobbar med de här sakerna. Och gör det lite mer intressant för personen känslomässigt. Och andra saken är att du gör ditt mejl scrollvänligt. Det vill säga att det är väldigt lätt för personen att kolla om du har de färdigheter som krävs. Så att du berättar helt enkelt vad du gjort tidigare och vilka kvalifikationer som du har.
Och avslutningsvis att man uppmanar personen till exempelvis ett möte eller något liknande så att personen vet vad nästa steg är. Och det var lite kort om presentationsteknik och konsten att nätverka.